Fy bubblan, vilket väder vi har här i Sundhult idag. Välkomna hit. Det blåser nästan storm. Och regnet kommer från och till hur mycket som helst. Men det är varmt. Idag är det den 2 november och vi har 15,4 grader uppmätt på SMHI-stationen i Ullared som ligger ungefär 11 kilometer härifrån. Värmerekord sedan mätningarna började 1899. Men ruskigt väder ändå, så jag tycker vi går in i kylan och kollar lite på en sak där. Ja, nu tänker ni att jag sa fel där innan vignetten, att vi skulle gå in till kylan. Men så är det ju då när det är 15,4 grader ute. Och jag tänkte att vi skulle gå in och prata om den här. Vårt kylrum som vi inte har pratat om än på vår YouTube-kanal. Många hittar ju på andra saker än att köpa ett färdigt kylrum. Man bygger ett eget. Och flera, speciellt på andra sidan Atlanten, använder en liten enhet som heter Coolbot. Så man kan styra en vanlig AC-anläggning som man har till huset att gå lägre än vad den egentligen kan. Coolboten gör så att den lurar termometrarna, kan man säga, att det är varmare så att AC-aggregatet kyler mer än vad det brukar göra. För i vanliga fall så kyler man inte huset ner till 4-5 grader kanske då som man har kylskåpskallt. Utan det är betydligt högre än någonstans 16-17 grader kanske den går ner till. Men en coolbot kan dra ner det längre. Vi istället gjorde så att vi bevakade blocket stenhårt och tittade på att det kom upp kylrum, olika restauranger och sånt som lägger ner eller ja, på olika sätt begagnade kylrum. Och helt plötsligt så dök det här upp nere i Skåne. Det var några personer som hade tänkt att öppna en kebab där nere och hade ropat in det här kylrummet på en auktion. Men det blev ingenting av den kebaben de hade tänkt att starta och därför ville de sälja det. Så fort det kom ut på blocket så ringde jag ner och sa att det där är vi intresserade av, vad kostar det och så vidare. Och så visade det sig att ja, de kunde tänka sig att köra hem det till oss också för ett par tusenlappar. Och då slog vi till direkt. Så en fredag kväll, jag tror klockan var 7:30 på kvällen, så kom de hit med en liten lastbil med kylrummet på. Då, det var ju helt fullt lastutrymmet med grejer. Inte jätteväl packat på alla ställen, så det fick lite märklig transporter. Men det gjorde inte så mycket. Rummet hade också varit lite modifierat, så man kan se de, jag tror de har fixat till lite med höjden och inte sett riktigt hur panelerna skulle monteras. Så den har sina defekter på det sättet. Men det är ett väldigt bra kylrum. Tillverkaren är Porca. Om jag plockar upp, jag har skrivit ner lite data här på telefonen för att allting ska bli rätt när jag berättar om kylrummet. Porca är det som har tillverkat det. En finsk tillverkare av kylrum. Modellnumret på själva kylaggregatet som sitter här är C1240 heter det. Och de har lite olika beroende på hur stort kylrummet är. Detta kylrummet är 240 gånger 240 cm i utvändig bredd. Sedan är väggarna, de är 8 cm sån här pur isolering. Så det är ganska stort kylrum. Höjden är, vad var det, 2,20 ungefär här inne. Som sagt, jag tror de har varit inne och fixat lite. För där de har haft kylrummet tidigare så var det nog begränsat i takhöjd egentligen. Titta vidare. Den drar i effekt som mest 1,13 kilowattimmar. Själva det här kylaggregatet drar någonstans 1,1 kilowatt. Och sedan så finns det en utedel som drar lite också. Så totalt 1,13 kilowatt drar skåpet när det går för fullt.
Det är ju det här som är själva hjärtat i hela kylrummet egentligen. Det här all kylning sker i det här aggregatet då. Och den här kan kyla upp till 22 kubikmeter volym då. Det här kylaggregatet. Så det är ganska stort i jämförelse med rummet. Vi kan ju öppna och titta lite hur det ser ut. Så vi kan ta loss den här. Om jag lyckas med det. Sådär. Krånglar lite grann. Så här ser kylaggregatet ut om vi öppnar upp panelen lite grann. Själva kylaggregatet sitter på insidan inne i kylrummet. Och kyler där ordentligt och så tar den ut varm vätska i de här ledningarna som kyls av här ute. Sitter en temperaturgivare här som referensstyrning. Och känner av hur varmt det köldmediet blir. Klarar det då inte aggregatet av att kyla allting här inne i där vi befinner oss nu, så sitter det en plattvärmeväxlare här. Och vad den gör det är att den skickar ut värmen utomhus. Den kyler alltså extra mycket på den köldmediet som finns i kylaggregatet. Här är en tank med vatten, glykolvatten och en pump. Och så skickar vi det till en liten låda som sitter på utsidan på väggen med fläktar. Så att man får en bra och effektiv kylning. Och en billig för att de här rören som är till det här, det är bara vanligt glykolvatten, så det kan egentligen vem som helst fixa med så sätt. Vi kan dra iväg det hur långt som helst eller hur kort som helst. Det finns, de har enheter också, för det här är ju tänkt att kunna vara i ett restaurangkök. Och då kan man använda det här vattnet för att förvärma exempelvis diskvatten på restaurangen. Och på så sätt få en bättre energikonsumtion på restaurangen. Just nu så går aggregatet i defrosterläge så att inte kylelementen där inne får is på sig och sådant. Aggregatet kan håller temperaturer från 2 plusgrader till 12 plusgrader. Någonstans där jobbar det, så kan man ställa in vilka temperaturer den ska ligga och göra sin hysteres emellan. Väldigt smidigt. Vi hade hit en kyltekniker som hjälpte oss att installera det, för vi, eftersom det var begagnat och vi inte hade full koll, så kändes det bra att ha någon som kollade ordentligt. Och han sa att det här är ju en riktigt bra lösning på kylaggregat. Han hade inte sett så många varianter med just det här vattenburna utedelen på ett sånt här kylaggregat som det här kylrummet har. Så här ser utedelen ut, som jag pratade om där inne, där man körde ut glykolvattnet ut till den här enheten. Sitter två fläktar, låter inte alls mycket. Jag tänkte först att nu kommer det att dåna här ute på gården på grund av de här fläktarna. Men det gör det faktiskt inte. Det är ett svagt sus när de går. Så man tar alltså den överskottsvärmen ifrån kylaggregatet där inne, kör glykolvattnet ut hit och så blåser man ut värmen här. Man kan ju också tänka sig, som sagt, att man växlar ut det till att göra förvärma diskvatten. Eller så sätter man det här aggregatet direkt i ett lager eller en annat utrymme som man vill värma. Så att man blåser den överskottsvärmen som blir för att värma upp ett lager eller ett utrymme. Riktigt bra fungerar det. Har fungerat bra hela sommaren, även när det har varit riktigt varmt. Så växlar den ut värmen inifrån kylaggregatet ut hit på ett riktigt bra sätt. Ja, kylrummet har ju en rejäl dörr som man öppnar och sen ser ni ingenting för att det är mörkt. Jag kan trycka på min lilla knapp här och vips så blir det belysning inne i rummet. Två riktigt starka LED-lampor är det. Som ni ser så är det hyllor i här inne. Det är alltså här uppe, nu är vi på insidan av den här panelen vi såg på framsidan. Det är här vi gör själva kylan för rummet. Så där sitter som en kylare på en bil nästan, kan man tänka sig där. Och så kör den igenom köldmedium.
Här på ovansidan så ligger en fläkt som hela tiden cirkulerar luften i rummet för att det ska bli kallt i hela luften ska bli kallt, inte bara i det här hörnet, utan det gäller att få luften att cirkulera så att det blir jämn kyla över hela rummet. Aggregatet arbetar riktigt, riktigt snabbt. Har man haft dörren öppen även en varm sommardag, man har kört in grejer och så, så tar det inte många minuter så är temperaturen nere på 4 grader igen. Likadant om man stoppar in en hel del. Och det beror ju också på att vi har ett ganska stort aggregat för den här volymen som vi har här. Riktigt gott med hyllor var det alltså. 13,6 meter. Hyllor är av plast. Livsmedelsplast som är lätt att torka av. Det ekar lite och det beror på att det är, väggarna är av en plåt. Livsmedels också. Hyllorna klarade 100 kilo per meter hyllplan. Och det, vi kan liksom sätta precis vad vi vill ha i hyllplanen och det går faktiskt att skaffa fler hyllplan på den väggen också. Ordentlig belysning sa jag att det var. Två stycken rejäla LED-lampor. Jag tänkte först när jag satte upp dem och de följer alltså med kylrummet att kommer de där verkligen att lysa. Men här inne är det ett ordentligt ljus. Härligt med golvyta och sätta saker på också. De här lådorna måste jag förresten nämna också. Auerpack heter de. Riktigt bra lådor som man kan stapla på ett rätt sätt. Och det går ju väldigt bra att förbereda en rekoring och packa till exempel. Lätta att stänga lådorna och de är dessutom stapelbara så att man kan stapla dem. Det är också så att om man öppnar dem så staplar de i varandra så de tar inte så mycket plats om man har flera som är tomma dessutom. Väldigt bra lådor att packa med och köra med till rekoring. Sedan har vi utnyttjat utsidan av kylrummet också eftersom det är plåt i väggarna. Så har vi satt upp en PVC-banderoll med en karta över våra odlingar. Och det vi tänker göra sedan, det är att vi sätter upp magnetskyltar. Här ska vi odla detta. Så sätter vi ut det och så kan vi sätta vilket datum det ska sås och skördas och så. Väldigt smidigt att sätta upp de där små skyltarna med magneter på vår karta här då. Då är ju frågan, har jag glömt att berätta någonting för er om kylrummet? 2-12 grader, ljudnivån 53 decibel har den här inne. Köldmediumet är R452A. För den som undrar det, med vad heter det, miljömässigt och sådant. Volymen som kan kylas var alltså 22 kubikmeter. Och det intressanta blev egentligen, för när vi hade skaffat det här kylrummet så blev jag ju nyfiken på data, manualer, för det hade han ju inte, han som sålde skåpet. Så jag tog reda på det och fick ju katalogen från Porca. Och där stod det med listpriser på Porcas sådana här rum. Listpriset för den konfigurationen vi har här, det är 100 400 kronor. 100 400 kronor. Vi gjorde ett fynd kan jag säga när vi köpte den här, det här aggregatet. Även om det är lite skadat med repor i plåten på sina ställen och att de har gjort lite fel montag på sina ställen så att det är lite plåtlister och sådant. Vi har lite kvar att göra innan vi är färdiga med det. Vi har inte kört med silikon i skarvar och så som man ska göra. Men vi vill inte göra det nu för att vi vill inte ha det på, liksom låsa fast det alldeles för mycket. För det vi håller på att göra här inne i det här rummet, det är att vi håller på att bygga vår tvätt- och packstation för våra odlingar. Och där, vi vet ungefär hur vi vill ha det. Man ska kunna backa in med ett släp, backa in med en bil och kunna lasta det här in under taket.
på den sidan om kylrummet, på andra sidan om kylrummet. Där kommer det skita in som görs i ordning, tvättas eller om det behövs och så. Och så in i kylrummet vid behov. Och sen från kylrummet till packningen för att köra ut till Rekoring exempelvis. Så vi har ett logiskt flöde med det skitiga i ena änden, det rena och fina grönsaker i den andra änden. Och av den anledningen att vi inte vet precis all layout, vi ska bygga lite inneväggar här borta så att det blir liksom inneslutet ett pack och ett tvättrum och för grönsaker här. Och vi har väl inte satt allting helt perfekt. Bland annat så vill vi få dit dörrar och den här porten som vi ska kunna backa in med bil och kärra i. Så att det verkligen är på plats. Kylrummet kan vi flytta lite grann. Så vi väntar med att sätta silikon på alla skarvar tills det är färdigt. Men det är fullt användbart som det är redan nu. Har du frågor om kylrummet så får du väl skriva det i kommentarerna så ska vi försöka svara. Och följ oss gärna på vår Facebook-sida där vi lägger ut bilder och sådant på vad vi sysslar med här på gården i Sundhult och lite tillsammans vad vi gör med solskensfarmarna. Instagram heter vi Sundhulthemman om du vill följa oss där hellre. Och vill du vara säker på att du inte missar några videofilmer så prenumerera och tryck gärna på den lilla klockan så att du får en avisering när det kommer en ny film eftersom det kommer lite med oregelbunden tidsperiod med filmerna från oss. Tills vi syns nästa gång så säger vi hej hej!